Hallå där allesammans, Swedish House FIFA här. Och tillbaka med, och jag är tillbaka med ett nytt karriärläge. Förlåt att jag inte la upp något igår, men jag hade två prov och ett läxa, så jag hade ingen tid. Och så hade jag utvecklingssamtal och sånt, men vi ska inte prata om sånt tråkigt. Utan vi börjar här med den första matchen, och det är ju mot Malmö. Den här matchen är det faktiskt så snöare. Det är första matchen på FIFA 13 jag spelar när det snöar. Och det ser inte så bra ut. Jag tycker det såg bättre ut förut. Men här ser vi efter 7 minuter. Jag vet inte vad Malmö försvaret håller på med. Jag försökte leka Barcelona, men det gick inte så bra. Och med Edvaris gör ett väldigt lätt mål, snobollen. Och ja, det är ett väldigt, väldigt lätt mål. Jag vet ingen aning vad han håller på med. Som ser, de bara passar och sen tar jag den. Och det är ett misstag, jag vet inte. Men ja, jag tycker snö såg mycket bättre ut förra FIFA. Eller inte förra, men för ett bra tag sedan. Men här ser vi, vi får straff. Det är ju Söderberg som den träffar handen på honom. Och domaren ger straff. Vet inte om det varit det på riktigt. Men vi får se. Ja. Och det är ju Daniel Larsson som har spelat för Häcken för ett par år sedan. Kommer han ta pressen och göra mål mot sin gamla klubb? Nej, han missar. Daniel Larsson missar straffen där. Och sen så nära 1-1. Där det är bara millimeter ifrån. Det såg ut som Källqvist hade det under kontroll, men det tror jag verkligen inte. Sen tar vi ut Nasser Mohamed. Jag tror vi tar ut Makondel också, ingen aning. Just det, vi sätter in Dee Williams som vänster mittfältare. Och Vasquez tar vi in, för jag har inte spelat med honom så mycket. Men här i 71 minuten, Daniel Larsson passar Wilton Figueiredo. Och i 73 blir det 1-1. Som ni ser, glidtackla jag, men jag råkar glidtackla Källqvist. Så det gick inte så, gick inte så jättebra med den glidtacklingsförsöket. Men ja, jag förväntar mig ingenting. Det är Malmö, det är ett riktigt starkt lag. Och det står 1-1, 90 minuter in. Vasquez med hörnan. Och den nickas undan. Och det är så matchen kommer sluta. Och ja, det var ett bra resultat. Det hände inte så jättemycket i den här matchen, men det var en rolig match. Och första matchen med snö. Som du ser här på stats. Det är väldigt, väldigt jämnt. Positionen är jämn, skotten är jämn. Tacklingarna hade faktiskt dator mer, det är väldigt ovanligt. Och ja, det var det. Det var väldigt jämna stats. Och här, nästa match är mot Helsingborg. Så det är väldigt så här toppmöte. Varje match, det är Malmö, Helsingborg, IFK Göteborg och sådana. Så det är tufft. Men vi ligger fortfarande tvåa, så det är bra. Och här ser vi BK Häcken. De ställer upp med en stark trupp med Sörum, Djuric, Gashi och sånt. Vilket är väldigt, väldigt bra. Men ja. Här efter 20 minuter kommer Edvaris. Och här kommer ett till misstag. Jag vet inte vad datorn håller på med när jag spelar de här matcherna. Men de rensar rakt på Dominic Chatto. Och ja, Dominic Chatto gör mål. Och det var ett väldigt slarvigt mål, tycker jag. Jag vet inte vad datorn håller på med, men så är det. Kolla här. Skjuta rakt på Chatto som får den. Och det är ett lätt mål. Så 1-0 efter 22 minuter. Och 1-0 var det också i halvlek. Det var också samma som Malmö-matchen. Var väldigt jämnt och ja, var väldigt bra här. Men kolla Martin Eriksson. Bra räddning. Men returen, den går inte in så nära. Här gör jag också ett byte. Jag tar ut Nasser Mohamed som jag brukar göra. Jag tror att jag tar in Dixon som central defensiv mittfältare. Och tar ut Chatto. Och sen bytte jag Makondel till höger mitt, tror jag. Här ser vi Tim Payne, 75 minuter. Ah, det är väldigt nära att Ankle får en fot på den, men det gick inte riktigt hela vägen. Och det är väldigt nära för Helsingborg, men det gick inte heller in. Och matchen slutar 1-0, så det är viktiga 3 poäng som sagt, och det är väldigt, väldigt bra. Och jag hoppas att ni kommer lite tagga för detta som sagt. Direkt efter detta, jag har redan spelat in detta, så kommer ett live-episode. Och detta live-episodet kommer vara i Svenska Cupen som ni såg där mot Sundsvall. Så jag hoppas ni kommer tycka om det. Här ser vi att vi möter Syrianska och Miller som faktiskt är
Jamaikas landslagsmålvakt. Jag såg honom på riktigt och han är inte så jättebra, så jag vet inte om Jamaica är så bra. Och det börjar väldigt bra för oss. 60 minuter in. Makondele. Förlåt att den där Creator with Vegas Pro kommer hela tiden. Jag måste försöka fixa Vegas 11 eller något sånt. Men jag vet inte. För jag använder ju demot av 12-an. Men ja. Det är snyggt mål och Miller gör inte det bästa av det. Och här 39 minuter in. Det är väldigt snyggt här av Alikan. Det hade nog blivit mål om inte annan nickat iväg den. Och 1-0 blir det i halvlek. Som sagt, inte så många mål detta episodet. Vet inte varför, men så är det vissa. Men jag släpper inte in många, så det är alltid bra. Men här i 70:e minuten, Asanovic, Bosnien, kämpar sig förbi. Livecki, inte tillräckligt stark. Det är snyggt här. Shanko slår in den. Skott, räddning, returen. Hur blir inte det mål? Jag vet inte, det är så nära. Går precis utanför. Ja, rätt så långt utanför ändå. Här ser vi Nasir Mohamed, som sagt, tar ut honom efter 60-70 minuter för han är helt slut. Tim Payne ut också och det är Williams och Anklev. Och efter 80 minuter så trodde jag faktiskt att jag fick straff här. Men det var en frispark, vilket var rätt så kul. Det var väldigt, väldigt nära som vi ser här. Där får jag frisparken, så ja, jag testar med Martin Eriksson och ni kommer se att det går väldigt, väldigt bra, men jag har rätt stor tur. Det är en bra frispark, men rakt i stolpen, vilket är väldigt, väldigt otur. Och skottet där av Eriksson. Men ja, jag hoppas ni tyckte om detta episodet. Nästa episod kommer direkt när jag har rendrat det och uploadat det, så vi säger kanske om en timme. Och ja, jag hoppas ni kommer tycka om det och like gärna för att det kommer två episoder på en dag, för jag har lite tid över nu och det är alltid kul. Så ja, vi ses på nästa episode, så kommer vara en live commentary och då ses vi. Hej då.